God kväll allihopa och välkomna till Empire TV Tycoon. Som ni kanske har sett har King Koopa spelat ett avsnitt av det här som ligger på kanalen nu. Och han började ju då med sin tv-kanal. Jag tänkte att vi ska bryta oss loss från det här och jag ska visa hur det egentligen ska gå till. Han kanske är det här SVT, tråkiga, kanal 1-2 som ingen bryr sig om. Och nu ska vi bryta oss loss här och skapa TV3. Man måste vara lite radikal, det kommer vi vara. Lite häftiga, lite coola, visa sådana här intressanta docusåper och annat kul. Så jag kommer köra ganska högt tempo nu i början för ni har sett det här kanske. Han är ju röd så kan inte jag vara, utan jag är mera långhårig här. London Bennett kan vi inte heta, utan vi heter Glenn Laser. Det är ju coolt. Vi gör så att vi kallar oss för TV3 helt enkelt, i och med att det är det vi ska återspegla. Normal känns som att det passar oss bäst. Arkad. Men ja, den vill vi. Så. Choose your challenge theme. Okej. Sport går ju alltid bra, eller? Ja, vi tar sport. Eller? Gör vi det? Ja, men det gör vi. Nu har vi bestämt oss. Sport ska vi vara. Och vi ska slå King Koopa. Tutorial. Blö. Okej. Nu ska vi gå till vår hiss och börja jobba då. Yes, ja, men då går vi till vårt kontor nu då. Plan 5. Ska vi se här. Okej. Så här är vårt schema för idag då. Filmer. Nej, det kan vi inte se. Vi kan se idag. Van Helsing ligger här. Och här är våra reklamer och här är våra. Ska vi lägga in något nu redan eller så? Nej. Eller? Marketing news. Vi lägger väl in något här då. Där kör vi lite sånt. Där kör vi lite sånt. Sen här kör vi lite sånt. Eller? Det är primetime som man får mest, så vi lägger det här. Så. Eller? Jag vet inte. Movies. Nu ska vi ha några bra filmer då. Och då tänker jag mig, i och med att vi är en sportkanal, så vill vi ha något manligt här. Det är ju mest men. Game show, action, drama, comedy, romance, music, sport. Här har vi något sport. Cool Runnings. Huff, där. Den kommer slå. Sport Cool Runnings har vi redan lagt in, ja. Se vad det finns för mer. Dokumentär, sci-fi, horror, western. Ja du, vad ska vi ta med för något? TV ads, har vi något sånt? Alabama. Expires in 2 days, vi lägger in det här med. Så. Och här vet du. Och så bara lägger vi in lite grejer. Giggly the movie låter bra. Ja, där. Och sen något med bra betyg. Vad har vi? Basic Instinct kan vi lägga där. Så, fint. Det får duga just nu. Tutorial, går vi titta på statistik. Ganska så tomt var det här just nu, så vi går vidare va. Kom igen då hissen. Men nu är det ju han som håller på och åker. Min gubba. Vi är här, vi åker upp, kollar våningen över. Vi borde nog anställa någon. Yes, yes. Och scriptwriter är det ju, de säger att man ska anställa. Vilken är bäst på sport? 7. 3. Ja, men vi tar väl henne då. Hon är ju bäst. Dyrast men bäst. Smakar det så kostar det. Så är det. Du jobbar här eller? Vad gör du för något? Write a new script. Yes. Sport får du skriva. It will cost $7,000. Take 1 hour 20 minutes. Yes. Bra. Och nu då? Vad gör vi nu? Vi går in i hissen.
Och vi åker ner till the movie library. Se om de har schyssta filmer för oss. Buy and sell. Okej, okay, här köper vi och säljer filmer. Och kan även sälja, använda filmer här för pengar. Då ska vi se, vad finns det att köpa och sälja här då? Ska vi gå på genre kanske? Här är ju sport. Den är ju någorlunda bra. Och den med. Så om vi köper... Kan vi den? Så har vi som... Ja, det har vi. Vi köper den och vi köper den. Sen kan vi sälja något så här tråkigt igen. Sci-fi till exempel. Aha. Nu är första tv-programmet igång. Hoppas att det slår King Kuban nu då. Sci-fi säljer vi. Det var ändå dålig rating. Den säljer vi med. Vem bryr sig om sånt? Horror, gillar vi det? Nej. Så. Jag är nöjd. Nu går det på tv här. TV ad will succeed. Ser ni? 59 000 viewers. TV3. Stänger av det för det är bara störande. Här har vi här. Athletes, men, children. Glad. Sådär. Inte jätteglad. Ja. Vi går vidare. In i hissen. Ska vi se. Nu ska vi åka till reklamavdelningen. Här sitter han och röker cig. Fräscht. TV ads. Free and they are the best way to earn money. Är det så? Ja, vi vet ju TV3, de kör reklam. Det är ju så de får in sina stålar. Det är det som betalar räkningarna. Och vi har två stycken reklam just nu. Alabama, Field Wings och Menta Spice. Det duger väl. Än så länge va, vi behöver inte ha något mer än så. Här det står viewers, hur många som måste se reklamen för att vi ska få pengarna. Så jag känner att vi troligtvis bara... Ja, vi kan ta en kanske. Vi kan ta den. Så. Det blir bra. Och nu så åker vi tillbaka in i hissen då. Eller? Jo. Tech ska vi titta på. Vad är det här då? Hello Doc. Det står blåa teamet också. Så om vi har pengar och fame så kan vi köpa uppgraderingar för kanalen. Bla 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 bla. Yes. Vi kan köpa studio repair. Vilket vi nog borde göra. Och någon mer som kan jobba. Ja, varför inte? Vi låter det vara sådär. Jag vet inte vad det är någonting, men vi hoppar in i hissen som är trasig. Och så åker vi tillbaka upp och anställer någon tycker jag. Workers. Här uppe är King Kuba jobbar. Lite skrämmande. Hur går det för henne? Hon skriver skript. Bra jobbat. Vad är det här då? Nej. Kör hårt. Och vi anställer någon nu. Och då tycker jag att vi ska anställa... Vem ska vi anställa? Vi anställer en analytiker tycker jag. Audience analyst. Det finns ju bara en att välja på så vi tar den. Stella. Vill du arbeta hos oss? Jajamän. Och då vill jag att du... Ja. Vi uppgraderar dig. Det är du värd. Vi har just nu 402 000 dollar, gånger 8, 408, 16, 32, nej, 4, 8, 12, 16 miljoner, 1,6 miljoner, bäst på matte när man har druckit lite pappasaft, det är man. Nej, nu åker vi till Office och så ska vi då kolla lite på, vad ska vi kolla på? Vi kan kolla på statistik och se hur det har gått hittills. Vi ligger inte så dåligt till. Vi slår Kankuba just nu. Så det känns jättebra. Oj. Income
vi går back 97 000 nu, men det är för att vi har köpt massa grejer. Så jag tror inte vi bör vara så oroade. Här ska vi se vilka fans vi har. Grön kanal har ju verkligen stort inflytande på barn, verkar det som. Just nu kör vi reklam. Vi kan kolla här om vi kan köpa något kult. News available. Här då. Three blocks left expires today. Det är ju intressant. Spot. Så det tar vi. Och sen går vi bort här och lägger in det, tycker jag. News. Har vi det här någonstans? Eller? Här. Marketing news. Och då lägger vi in det. Klockan är 16:00 nu. Och då lägger vi in sport här, tänker jag. 17:00 där. Det blir perfekt. Sport news, måste vi lägga in fler sådana? Ja, men då gör vi det. Där. Kan man lägga dem här? Nej, kan man inte. Sport news. Och sen kanske att vi lägger in lite reklam igen, tänker jag. Så att vi fyller upp det här nu. Samtidigt som vi har sportnyheterna. Alabama. Kan vi lägga in det här? Jajamän. Watermelon. Där lägger vi in den. Där lägger vi in den. Och sen här då. Alabama har sin momenta. Yes, det här känns bra. Ska vi lägga in fler filmer kanske? Cool Runnings är den där vi har just nu. Lite sport. Hardball. Vet du? Primetime. Eller? Nej, vi flyttar den. Lägger den där och sen lägger vi Kicking and Screaming. Det är ju en bra film. Den har lite högre betyg, så den tar vi där. Och sen kan vi avsluta med något för barnen. Vad gillar barnen för något då? Children, de gillar ju komedier, va? Gör vi inte det? Jo, det gör vi. Säger jag. Vad är komedi då? Komedi, här har vi. Den får de. Här vet du. Barnen är uppe sent. Så. Lower den, så kan vi lägga in något tråkigt här ute. Fantasy. Vem bryr sig om det? Eller en dålig sportfilm. Ah, den var kort. Vad är det här då? Western. Big Money, den kan gå då. Så, bra. Fint. Och imorgon, vad lägger vi in då då? Lägger in lite komedi där. Fint, fint, fint. Så, jag känner mig nöjd. Vi går tillbaka. Och, vad gör vi nu? 16:35, då är det bara barn som sitter och tittar på tv. Tydligen. Och nu är King Kuba här och kollar channel upgrades. Oj, nu ska vi gå upp här. Hon har hittat någonting. Kolla vad hon har hittat. Vad heter hon? Heila, Kayla. Script. A new sport by Glenn Laser. Yeah. Vad ska vi kalla den här för? Good quality. Ja, det låter bra. Vi kan kalla den för Lasermannen. EP. EP 1. Ja. Lasermannen, varför inte? Lever upp till vårt namn. An immigrant lurker believes a hairdresser has promised Jiren decides to train him for the next game. They learned that at a children's park, a game of soccer will be celebrated with a banana as a prize, so both decide to participate. The immigrant lurker is the winner of the game and he receives the banana. Oh, vilken film. Jag tror vi får spara det. Mycket bra jobbat, Lasermannen EP1. Men du får skriva något nytt nu. Jag tycker du skriver eller? Ja, det får du göra. Eller? Jag vet inte, kan vi uppgradera henne? Går det? Nej, du får skriva sport igen. Bra, tack, hej. Och du då? Audience. Vad gör du för något? Nej. Du jobbar fortfarande du. Vi väntar på hissen. Så kollar vi våran studio. Hur ser det här ut då? Här är studion där vi gör våra egna produktioner.
Okej. Vi måste vänta på att den ska repareras. Nu gör vi script. Okej, vi har ju ett script redan. Create your own production. Hire actors. Okej. Kolla hur det ser ut här om vi kan göra. Okej. Då går vi över här då. Kolla om vi kan hyra någon. Leading actor får vara någon kille. Någon sportig kille. Han, Will Flitwick, ser ju sport ut. Och sen du som hairdresser. Där du. Vilken kombination. Save and pay, 10 000. Ingenting. Gör mig stolt. Tack. Create your own production. Ja just det. Här är de. Choose format. Hur ska vi göra det här? Som en tv-show? Som en film? Känns det som, va? Big production. Vi gör en standardfilm. Det gör vi. Det känns bra. 50 000. Det är värt. Cameo Rose. Aha, okej. Vi får splitta upp våra poäng här då. För vad vi ska lägga grejer på. 10 på Cameo Rose. Scenografi. Ja, det är ju inte så jättesvårt. Costume design. Det är inte heller något. Oj. Eroticism. Ah, så makeup and hairstyle är ju inte heller jättesvårt direkt. Original score, det är viktigt. Post production, det är ju viktigt. Reality doses, nah, inte så viktigt. Sound editing, någorlunda bra. Visual effects, inte jätteviktigt där heller, men jag tycker vi lägger det på här. Går inte här då, nej, ingen där. Action. Nu så ska vi göra vår egna första film, en sportfilm. Lasermannen, EP1. Klar om 3 timmar. Vi hoppar in i hissen så länge. Kolla lite statistik tycker jag. Eller? Ja. Oj, oj, oj. Här går det bra. Titta. 16.00. Det var barnen som dominerade då, känns det som. Children. Van Helsing, Fantasy TV3. King Cobra, du måste step it up nu. Gå inte och ligga kvar där nere. Vi går back. Men det är ju för att vi fortfarande är på första dygnet och vi spenderar massor med pengar på investeringar. Children går ju väldigt starkt. Blå har ju män. Men vi ska försöka klättra upp där. Och sen King Cobra har ju lite blandat här. Han har lovers, elders och women. Det är en bra kombination. Full speed. Och vad mer kan vi göra? Vi kan gå ner och kolla här lite. Nej, vad händer nu? New mailing kan vi. New mail. Vart har vi brevlådan då? Technology. Kolla lite här. King Cobra här också. TV ads, movie library, TV streaming. Vi behöver mer fame för att göra det. New mail. Hur ser man mail då? Åker upp till vår office. TV, movies, scripts. Ja, här uppe. Här uppe! Åker upp hit. Vad har hänt? Berätta. Someone dropped a mysterious liquid. Water, coffee, maybe beer onto the mixing table and it broke. Repairing the table cost 5,000. Oj, vilket dyrt bord. But a staff member says he's very good at beatboxing and they can do the job for free. Would you like to use the beatboxer? Yes, or do you want to pay? Ah, beatboxer känns inte som att han är så duktig. Vi reparerar. That was the correct thing to do. From now on we will forbid drinking near any electrical device. Tack. Delitare. Bra. Vi åker ner hit känner jag. Nej men King Cobra, gå ur hissen. Tack. Vi åker ner här. Prata lite. Oj, nu har skrivit ett tillskript. Vad är det här då? Vad är det med henne och bananer egentligen? The cinema
Mercer and the delivery boy get the same score and the game ends in a draw. The victorious team will be decided in a new game of football. Masterwork quality står det, så vi måste ju spara där. Vad ska vi kalla den då? Så vi ska kalla den för Lasermannen. Lasermannen. Bananen. Bananen. Sa man det så? Ja. Så. Du får skriva på lite mer. För du är ju duktig på det. Vill du skriva något annat nu? Kanske en... ja, komedi får du skriva. Bra. Vi åker upp här igen. Ser ut som att det kommer ta ett brev. Angående produktionen. Vad är det nu då? Empire Pharma is developing a new drug in a candy form to augment the viewer's attention span and to expand the senses while they watch movies. They offer 10,000 to have a movie associated with the product and to do some real test. 10,000. Det var inte jättemycket pengar. Men TV3 är ju sugna på alla pengar de kan få, så we'll see. Ja, ja, skitsamma. Vi får se. Det är ju första filmen. Kan vara bra, kan vara roligt. Vi åker ner till vårt kontor. Och så kollar vi här hur det går. Eller? Nej, här. Vi ledde 14. Oj, klockan 17. Det gick inte bra. Vad hände där egentligen? Ja, ja. 18 ledde vi. 19 ledde vi. 20 ledde vi. 21 ledde vi. Och nu ligger vi tvåa. Ja, men det känns ändå bra. Det känns bra. 17, vi leder. På fame. Det är soligt just nu. Athletes. Oj. Ja, men det känns bra. Vi har nischat oss och det går bra just nu.